Nej men hallå. Jag tänkte visa en pryl jag har fått hem. Det var faktiskt Fixa med Per på YouTube som tipsade om den. Han hade lagt upp en film om en produkt han hade köpt. Och jag blev sugen på att prova. Det är för något är en liten enhet som du kopplar in i bilens stereo för att få trådlös CarPlay. Och jag köpte faktiskt två stycken sådana här enheter för de var otroligt billiga. Tittar vi här på min orderbekräftelse så beställde jag två stycken enheter och betalade $52 för det. Jag la beställningen den 15 oktober och fick den här i morse. Och som referens då så la jag beställningen den 15, fick det idag den 26. Beställde två stycken. Jag har två bilar och ena har jag öppnat. Så här ser den ut och så här ser kartongen som den kommer i. Förutom den här enheten så fick man också med kabel. Så den är väldigt liten. Väger i princip ingenting alls faktiskt. Känns lite plastig och sådär. Men den här ska ju bara ligga så det spelar nog ingen roll. Jag kommer givetvis ta och filma när jag kopplar in den här för att och testa. Jag ska testa de här i en Kia Optima och en Nissan Leaf. Båda de med original stereo för att se hur det fungerar. Och ja, som sagt, jag tyckte $50 var väldigt, väldigt billigt. Jag har inte åkt på några tullavgifter eller någonting annat. Det känns väldigt billigt med tanke på när jag tittat på sådana här liknande enheter tidigare så har det kanske kostat 1000 kronor per enhet och då har jag tyckt att det är lite för mycket pengar för vad man egentligen får. Så det här ska bli jätteintressant att se om den faktiskt fungerar bra. Och ja, som sagt, vi tar och testar och kopplar in det här i bilarna får vi se hur det fungerar. Förresten, värt att nämna är att i förpackningen så får man faktiskt två olika typer av USB. Den har ju en USB-C-ingång. Så man får med en USB-C till USB-C, men man får också med en, ja, vad heter den här, USB-A kanske den heter, till USB-C. Så för liksom $25 som en enhet kostar så känns det väldigt bra att få med faktiskt två olika kablar, slipper man köpa det separat. Nog snackat, nu ska vi kolla om det här funkar i bilen också. Ja, då sitter vi här i min Kia Optima. Här har vi original stereoenheten och här nere har jag en USB-ingång. Så då tar vi den här, stoppar in i USB-ingången och ser vad som händer. Då ska det hända någonting på huvudenheten. Då säger vi läser USB, aktivera Apple CarPlay, koppla bort Bluetooth. Och då är nästa steg ska vara att på min mobil nu då para ihop den med blåtand. Och där får vi en smartbox. Vi provar, får upp en kod och här får vi telefonen reagerar inte, koppla, anslut, försök igen. Vi testar och ser vad som händer om vi trycker på parkoppla. Vill tillåta synkronisering. Ansluten. Tar vi och trycker bort det där så ser vi Apple CarPlay är aktivt. Trycker vi igång den. Och då fick vi här, vill du använda CarPlay? Ja, det vill jag göra. Ansluten, vi kollar upp här. Telefonen reagerar inte, okej. Kanske startar om, vi testar sådär. Oj, då hoppade den igång. Sådär. Ja,
Då var den ansluten. Och ingen kabel inkopplad. Vi stänger av skärmen där. Vi provar och ser om vi kan stänga den här lilla luckan. Ska vi se om den faktiskt vill fungera ändå. Och då borde vi ju kunna dra igång någon app här. Nu vill vi ju inte ha massa musik här kanske. Men vi kan ju bara göra ett test och se om vi snabbt får något. Det fick vi. Jag kommer att testa lite grann och se om vi får bra ljud och att sådana saker fungerar. Men det verkar ju ganska snabbt och smidigt. Så då tar vi och stänger av bilen. Öppnar jag dörren så här så dör stereon. Och så låtsas vi som att vi sätter oss i bilen. Vi trycker igång. Och så ska vi se om den vill aktiveras. Och då ser vi att det är anslutet, så då borde vi kunna trycka igång. Får vi ett live-test på hur lång tid den här tar på sig. Och den verkar faktiskt starta rätt fort. Så. Ja, än så länge får jag säga att den levererar otroligt bra till det priset. Jag ska testa och lyssna på lite musik och se bara om ljud och sånt där fungerar. Jag har svårt att se att det skulle vara någon sämre kvalitet på ljudet om man kör trådlöst Bluetooth från telefonen till huvudenheten eller om man kör via den här enheten. Så jag har svårt att se att det skulle bli någon försämring. Men än så länge måste jag säga att den överträffar förväntningarna till det priset. De förväntningarna var förvisso ganska låga eftersom jag tyckte den var så pass billig. Men jag återkommer lite strax. Vi ska även testa och se om det fungerar och installera i min Nissan Leaf också. Då sitter vi här i min Nissan Leaf från 2018 eller 2019. Har kopplat in den andra som jag fick, eller som jag beställde. Och har precis installerat och processen var exakt likadan på den här bilen. Förutom att jag fick inte upp ett felmeddelande om att ja, den inte hade anslut. Så här gick det faktiskt bättre, mycket enklare. Och i övrigt så är ju funktionaliteten exakt densamma. Verkar vara otroligt snabb och smidig. Så jag måste säga att jag är jättenöjd med den här. Och jag hade ganska låga förväntningar faktiskt. Och trodde att de skulle vara seg och krångla. Nu ska jag vilja erkänna att jag har inte testat de här över tid, utan jag har ju precis installerat den och bara liksom klickat omkring lite grann och se vad som finns här. Men än så länge så verkar det här väldigt bra och smidigt. Och verkar funka precis som om jag hade kopplat med sladd. Fördelen är ju här att den synkar upp så fort jag sätter mig i bilen och startar. Jag slipper hålla på med sladd, så jag är jättenöjd. Sen ska jag erkänna att och vara transparent att jag beställde de här efter tipset från Fixa med Per. Jag ska se om jag lyckas länka hans kanal i beskrivningen. Ni har säkert koll på honom. Och han hade beställt det här från företaget som jag tror att de heter Business eller Bisnid eller någonting. Jag kommer länka vart jag köpte de här. Och jag betalade som sagt $50 för två stycken. Efter jag hade beställt så fick jag ett mail där de skrev att om jag lägger upp det på YouTube, en review av den här, så betalar de $50. Jag hade tänkt att lägga ut en film på det här oavsett, för jag tycker att det är så bra pris på de här grejerna i relation till andra liknande prylar. Och då ville jag såklart dela med mig av det. Har ingen aning om jag kommer få några pengar, och som sagt, jag gör det inte för att få pengar. Men jag vill bara vara transparent, och är det så att de faktiskt betalar mig $50 för det här, då kommer jag lägga in i filmen att det innehåller betald marknadsföring, för då är det faktiskt, ja, just det, betald marknadsföring. Men som sagt, jag bryr mig egentligen inte om jag får några pengar eller inte, för att jag tyckte att det här var billigt, det löser mitt behov med att få trådlös CarPlay utan att betala massa pengar.
Så vi får väl se om det här fortsätter och funka bra. Är det så att jag upplever att de här krånglar, då kommer jag såklart göra en film på det. Men det var väl egentligen allt från mig. Nu har vi stängt av bilen. Vi kan väl bara testa och starta igen. Så får vi se hur den här hoppar igång. Och se om den funkar ungefär liknande som på Kian. Den här har ju att man alltid måste trycka okej där. Men här ser vi att den hoppar igång med vanliga navigationsmjukvaran. Sen hittar min telefon som jag filmar i, hittar den och kopplar upp via Bluetooth. Den ska jag nog ta bort för den kommer jag inte använda sen. Och här på sätet, syns inte så bra, här ligger ju min telefon som jag kör trådlöst. Och nu vaknade den och hoppade igång. Så ändå hyfsad snabb. Så att ja, än så länge verkar det här vara toppen. Det får avsluta den här videon. Tack för att ni tittar och ha det bra.